Att prova på att spela golf för Sam tror jag är jättenyttigt, därför att han får prova att följa instruktioner. Han får också vara del i ett sammanhang tillsammans med andra barn. Titta hur de gör, härma dem, vilket kan vara en svaghet för barn med autism just. I Sams fall är han ganska duktig på att härma andra barn, så det här är perfekt för honom att se hur de gör och sen prova att göra det själv. Det är också ett perfekt tillfälle att träna turtagning när man väntar på de andra. Eller ja, att vara medveten om att det finns andra som gör likadant som han och vara del i ett sammanhang. Jag tror att golf kan vara bra av många anledningar. Dels för att det är ute i en miljö som är väldigt lugnande. Och att det är en sport som är i grupp fast kan också vara individuell. Så att de kan lite välja vilken social kontakt de är redo att göra. Man får ta det i sin egen takt. Man måste inte skynda, utan behöver man ta lite tid på sig så är det helt okej. Golfen är jättebra för där finns en given struktur. Golfens mål är ju bara att slå bollen i ett hål. Och det är precis vad de här ungdomarna behöver. De behöver en tydlighet, en enkelhet, och då får man en upprepning. För varje hål man går och spelar till exempel så är det likadant. Ett utslag, kolla in flaggan och där ska bollen i. Det viktiga man ska tänka på när man tränar den här målgruppen, det är att man ska ha skoj. Och att man ska visa mycket. Inte prata så mycket, utan visa hur golfspelet är. Golf är betydelsefullt för att det är en idrott som man kan utveckla själv som individ. Golf är också en bollidrott som gör att du själv bestämmer när du ska slå på bollen. Det är inte en sån här reaktionsidrott där du ska fånga och ta en boll till exempel, utan här är det du själv som tränar och nöter och bestämmer liksom hur det ska gå. Att komma igång med golf första gången du slår på en boll och du känner det där klicket, sen är du ju fast. Det finns ju inget bättre. Så att det är nog enkelt för vem som. Men sen att få bollen olika lång, det är ju utmaningen. Men bara att känna klicken gör ju att man vill fortsätta.